Jo, välkomna ska ni vara till Sigge och Gunnars show. Jag är Sigge och det enda som fattas nu är Gunnar. Jaha, det verkar ju vara rejält byggd den här scenen. Inget fuskjobb här inte. Ehm, så bra! Ja, men så är det ju inte alltid här i världen. Nähä? Ja, ibland köper man ju saker som går sönder det första de gör, eller också fungerar de inte alls. Usch då! Mm. Ja, så idag hade jag tänkt att vi skulle testa tre av alla de varor som finns att köpa ute i affärerna och se om de är bra eller dåliga. Nej, men vad fint! Ja, så att man vet om en sak fungerar eller inte innan man köper den. Precis! Ja, då börjar jag med den första. Ja? Mm. ja. En kastrull! Just det. Det sitter säkert en del mammor och papper och tittar som kanske funderar på att köpa en ny kastrull någon gång. Ja, säkert. Och då vill jag varna för den här modellen. Ja, den är omöjlig att hälla någonting i för den har ingen öppning här på ovansidan. Och skulle man ändå mot förmodan få ner något i den ja, så rinner det genast ut eftersom det inte heller har någon botten. Ja, det är en riktigt usel kastrull med andra ord. <hör> men Gunnar, jag tror att du har kastrullen upp och ner. Mm. Det här, det är botten på kastrullen. Men det här. Det är ovansidan. Hmm. Aha. Ja, ja. men det kunde du med ha skrivit om i instruktionsboken då. Eh, Skärpning på er kastrulltillverkare. Och på instruktionsbok. Ja, den, den här eh, kokboken utlovar bland annat ett gott recept på grönsaksstuvning. Mmm, vad gott! Mm. Men där blir man besviken. För det första är boken nästan omöjlig att läsa eftersom alla bokstäver står liksom på huvudet. För det andra så är recepten jättekonstiga. Äh... Fast... Eh... Ja, här till exempel. Eh, grönsaksstyrning kallar de för snurg Och säger att man ska ta en kastrull som är färdig att servera, ställa den på spisen för att svalna, sedan hälla av mjölken, plocka upp grönsakerna och sätta ihop dem igen till hela morötter och blomkålshuvuden. Ja, men... Ja, precis. Det borde ju vara tvärtom. Ja, men det beror nog på att du håller boken upp och ner. Jo, då står liksom bokstäverna på huvudet och allt blir baklänges. Ja, men det hade ju varit så enkelt att bara sätta dit en pil. Denna sida upp. Jo, men Gunnar... Ja, ja okej. Okay. Eh, det är kanske bäst att vi tar den tredje och sista produkten på en gång. Ja, ja. Mm. ja Det är det här saltkaret. Ja, –Ja, Det ser ju alldeles utmärkt ut. Så det är inte upp och ner? Då –Nej. Nej. Ja, –Då skulle jag vilja veta hur fridens namn de har tänkt sig att man ska kunna salta maten. med det. Titta! Ja. På ovansidan har man gjort små hål så att det går att pilla ner saltet i karet. Även om det förstås är väldigt krångligt. måste man ju säga. Men på undersidan där är det alldeles stängt, inte ett hål. Så det är stört och omöjligt att salta maten hur man än skakar och står i? Ja, fast... ja, hur är det tänkt, va? Va? Ska man ha maten uppspikad i taket eller salta uppåt? Va? Men Gunnar, saltkaret är det faktiskt meningen att man ska vända upp och ner. Ja, nu förstår jag inte alls. Jo, Hålen är på ovansidan för att inte saltet ska rinna ut när det står på bordet. Sen... När man vill salta maten ska man alltså vända karet upp och ner och skaka. Så här. Ja, så rinner saltet ut genom hålen. Men kära någon, Hur ska man kunna veta vad som är upp och ner när det dessutom ska vara upp och ner? En instruktionsbok med bilder och med pilar, är det för mycket begärt? Nej, skärpning, alla saltkarsförsäljare! Men Gunnar, vad är det här? Det smakar ju socker! Mm. Ja, jag misstänkte det. Men det är inte så farligt för sockret i sockerskålen hemma smakar salt så det är bara att salta med sockret och sockra med saltet. Ja, fiffigt! Mm. –Nej, det får räcka för idag. Jag kommer tillbaka med fler tips och tester i ett annat program. Hej så länge! Ja, hej så länge! Och hej då till er, kära tittare! Vi ses snart igen. Adjö!